det? Extra filmtime igen. Vi ska kika på hur vi gör för att bygga vägar. Alltså, man kan bygga en väg på rätt många olika sätt. Jag tänkte vi skulle ta och kika på ett sätt som man kan göra. Jag har förberett lite grann här. Vi kan väl ta och köra igång och se hur det ser ut. Jag har förberett en miljö här med en bil. Skybox, en terräng med lite textur på. Så på det där sättet så ser världen ut än så länge. Det jag tänkte att vi skulle göra var att använda ett system för att bygga väg här. Man kan som sagt bygga väg på många olika sätt. Jag tänkte ta och visa ett av de sätten som i alla fall jag tycker är klart enklast att bygga väg på. Det, det gör att man helt enkelt kommer från start till väg på ganska kort tid. Så hur gör vi det? Vi studsar in i Unity och tar fram våran Asset Store. och drar ut Asset Store så att vi ser den på riktigt här också. så. Jag tar och söker på Easy Roads. Väljer att titta på fria saker. Det finns några sätt vi kan använda oss av för att gratis få vägar. Den här gamla goingen som heter Easyroads 3D tycker jag funkar bra så den tar vi och laddar hem. Vänta lite grann på att nedladdningsfliken kommer upp här. Ja, väldigt vilken tid det här tar. Jag börjar tro att mitt bredband är på semester just nu. Där kom den i alla fall tidsnog. Vi tar och importerar det där paketet. Vad vill vi då importera? Vi skulle kunna importera alla saker som finns här. Här finns en hel katalog med dokumentation om hur man jobbar med det hela. Det är ganska smidigt så dokumentation är bra att ha. Jag vet däremot om att vi kommer att få en del saker som vi faktiskt inte vill ha. Det som ligger i scenskatalogen är exempelfiler och de behöver jag faktiskt inte. Och det som ligger i standard assets skulle då vara filer som hör till de här exempelfilerna. Så jag skippar faktiskt att importera scenerna och det som fanns i standard assets. Jag skippar de där grejerna men det är bara för att jag har gjort det här några gånger tidigare. Och trycker på importknappen. Nu sätter Asset Store igång och importerar alla de här filerna. Det är mycket filer som ska importeras och vi kommer att märka sen när vi ser att det är ett helt nytt system som liksom har skapats åt oss där vi kan göra våra vägar i. Det tar som sagt en liten stund att importera alla de här sakerna. Vad det lider så kommer vi få fråga om det här som vi importerat nu. Det är som sagt en gammal goding så om vi vill kan vi ta och eh, göra en backup av projektet som vi har i dagsläget. Ofta är det en bra idé att göra det. Eh, jag säger inte att saker och ting kommer att explodera bara för att vi har eh, lagt på det här paketet. Men det här eh, Easyroads 3D, jag vet om att det är optimerat för en version av Unity som var för ett par år sedan ungefär. Så det är inte det senaste snittet och som sagt det finns många andra sätt att bygga vägar men det här har jag märkt att det fungerar än så länge i alla fall så av den anledningen så kör jag fortfarande ofta easy Roads när jag ska göra lite vägar. Hoppar tillbaka till Unity och jag tror att det här börjar bli färdigt så jag kan stänga ner Asset Store. Och vi ska nu sätta igång att bygga vägar. Vi ser att vi har fått en ny katalog här som heter Easy Roads. Här finns dessutom lite manual och saker som jag kan titta på för att lära mig hur det här fungerar. Men vi tar och studsar vidare till fasen där vi faktiskt tar och gör en väg. Jag har som sagt en miljö som ser ut på det här sättet. Jag har importerat eh, lite saker här. Jag har eh, en terräng. Jag har lite vatten. Jag har importerat min bil med tillhörande kamera. Och det jag vill göra är helt enkelt ett vägsystem runt på den här. Jag tar och zoomar ut lite grann så jag ser min värld. Ja, något sånt där. Jag behöver inte göra precisionen just nu. Jag vill bygga vägar. Hur jag gör jag det? Jo, jag gör så att under Create i min hierarchy har jag nu fått under tredje objekt någonting som heter Easy Roads. Easy Roads är ju paketet som vi just har installerat för att hantera det här med vägar och vi klickar på New Road Network. Den har detekterat att vi har en terräng så vi trycker på yes-knappen för att göra en liten backup av terrängen. Eh, det finns även lite presets vad det gäller vägar. Vill vi använda dem? Yes. Sådär! Nu har vi nu fått in Easy Roads och kan börja att göra våran vägsystem. Jag börjar med att döpa om Road Network till eh, banan exempelvis så jag vet vad det är för någonting. Och sen så trycker vi på den där knappen. Det är den knappen som du skapar ett nytt vägsystem med. Vilken typ av väg vill vi ha? Det finns en provversion utav det här Easyroads också. Då får du välja lite mer saker. I den här varianten så får jag välja Default Road. Så allt det kan jag välja. Jag ger den här namnet Min väg exempelvis. Sen kommer vi till bredden på vägen. Jag har gjort det här några gånger tidigare, så jag vet om att en bredd på 5 ger en ganska smal väg. Vi ökar bredden till 12. Jag ser dessutom att jag har ett road material. Jag skulle kunna ändra på det här road material för att få en annorlunda utseende på vägen, men låt oss köra på standardmodellen än så länge. Resten vi tar den 14 på den här vägen så det blir det lite, lite mer racerbana av det. Sådär, jag trycker nu på Add New Object. Och som vi ser så gör vi en ny jo, ny Road, genom att skiftklicka runt i världen för att skapa vägsystem. Så ni ser det inte, men om jag säger att jag lovar att jag håller inne skiftknappen och så trycker vi. Jag håller inne skift hela tiden och trycker. Så på det här sättet så kan jag då på ett extremt smidigt sätt skapa mig ett vägsystem. Jag håller inne skiftknappen och helt sonika bara klickar var det är som jag vill att mitt vägsystem ska gå. Något sånt där. Nu när jag har en markör kvar att klicka så skulle jag kunna klicka här inne. Men jag gör inte det. Med en markör kvar att sätta ut så scrollar jag ner i listan här och klickar på knappen Closed Track. Då stängs det här vägavsnittet automatiskt. På det här sättet så kan jag då få en bana som i det här fallet ser ut på det här sättet. Så skift och klick för att sätta ut alla markeringar. Är jag missnöjd kan jag alltid ta bort banan och under Create-menyn göra en ny bana. Så på det sättet så kan jag då skapa mig min bana och på det sättet så ser jag till att sätta ut vägmarkörer. Men låt oss säga att det är något vi vill ändra på. Hur gör vi då det? Faktum är att det är inte så hemskt krångligt heller. Jag kan nu före jag är färdig med den här. Kan jag klicka någonstans på vägen och dra i markörerna här. För att på det sättet se till att ändra om vägen. Om jag vill ha vägen på ett annat sätt så kan jag alltid klicka i alla markörerna här och dra vägen på det sättet som jag önskar. Så bara för att jag har markerat ut min väg så måste inte det innebära att jag är helt färdig vägen. Om vi tar och zoomar in lite grann i vägen här. Så ser vi att här har vi en skarp kurva exempelvis. Här kommer vägen. Och sen så går vägen under min terräng. Och sen så kommer vägen ut här. Det här är ingen fara för det där ska vi fixa nu. Nu är vi klara helt enkelt med världen så det vi vill med vägen i alla fall. Nu är vi klara med vägen. Så det vi vill göra nu är att åtgärda lite såna där saker att vägen ligger under terrängen och så vidare. Det som är en av de bra grejerna i mitt tycke med Easy Roads. är att Easy Roads, även om vi har en, en vägbana som <coughs> kanske följer en... <coughs> även, även om vi har en vägbana som följer en terräng som kanske inte är tokplatt så kan vi även med Easy Roads, när vi gör den så känner den av bergar berg och dalar så det är inga större problem faktiskt. När vi känner oss klara med det hela så trycker vi på knappen där i mitten. Och vi kan välja lite options här om vi vill det. Men vi trycker på knappen build terrain. Och yes. Det som Easyroads gör nu är att den märker någonstans som terrängen och vägen inte är, vad ska man säga, perfekta. Där kanske vägen går över terrängen eller vägen går under terrängen. Det kan gå efteråt och fixa i ordning faktiskt, så det är det vi har gjort nu. Så vi har tryckt på den knappen och vi trycker nu på finalize. Finalize, då kan man inte längre göra några ändringar. Efter vi har tryckt på finalize så bygger vi världen Färdigt. Så, vi har gjort en vägbana här. Om vi tar tag i våran car och våran car Dra dem någonstans där vi har vår väg. Typ där. Och så tar vi och ser vad vi har för någonting. Som synes har vi skapat oss ett vägsystem. Så här ser bredden 14 ut. Om ni tänker er halva vägen så var det standardstorleken 5 ungefär så bredd 14 det, det kan nog vara bra att ha. Här har vi, om vi tar och bromsar lite grann. Här har vi ett rätt tydligt exempel på vad Easy Easyroads har gjort. Eh, här har vi uppenbarligen en bergskam och vi har då kapat av och modifierat terrängen runt vår väg för att på det sättet kunna få en väg som helt enkelt blir lite jämnare. Men som vi ser så kör vi ändå i en uppförsbacke. Så helt har vi inte modifierat terrängen. Vi har tagit bort de skarpa topparna av terrängen skulle vi kunna säga. Skarpa toppar och skarpa dalar har vi tagit bort. Wow, nu är jag på väg att köra riktigt, riktigt fel här. Men på det sättet i alla fall så kan vi då använda easy roads för att på ett extremt smidigt sätt byta hur vägar ska kunna se ut och hur vägar ska flyta igenom. Wow, nu är jag ute och simmar här. Sådär. Nej, jag får inte sluta köra bilspel nu även om, ja, för den här bilen går sönder. Den kan väl inte gå sönder för jag har inte programmerat in det men eh, man vet aldrig. Med tanke på hur jag kör så vet man aldrig riktigt hur det kan gå. Men på det sättet i alla fall så tar vi och på ett väldigt, väldigt enkelt sätt bygger en väg på en färdig terräng som vi har och eh, det är det som jag hade tänkt att visa hur man gör. Tack!